Hej! Med 3 dagar kvar till julafton så tänkte jag att jag skulle göra låten Jag drömmer om en jul hemma. Och det är väl det som många gör. Hi and welcome. With 3 days left to Christmas Eve, I will do the song I am dreaming of a Christmas at home, which in Sweden is very common. And there are very many people that do dream about a Christmas at home. So here we go.